Ja, Roger, vi står här med fullbordat faktum att det blir allsvenskt spel. Vad innebär ditt jobb nu framöver? Ja, mitt jobb är att försöka bygga ett lag som är hållbart för allsvenskan och som kan ha möjligheten, god möjlighet att gå till elitserien. Den närmsta tiden blir väl främst att samla ihop tankar, vilka spelare, hur ser kontraktssituationen ut exakt för alla spelare, vilka spelare kan vi tänkas vilja ha kvar, vilka spelare vill stanna kvar. Det får jag inleda samtal denna veckan med de spelarna. Och du vet givetvis vilka spelare ni vill bygga laget kring? Ja, det har vi ju ganska klart för oss. Sen. Vilka är de? Ja, det tycker jag inte behöver gå in på här och nu, utan det är ju att jag vill prata med de spelarna först själv. Och sen så får vi ta det därifrån. Ja, så fort som möjligt är ju ambitionen. Sen är det viktigt att det känns rätt. Men just processen med både spelartrupp och så vidare så är, och planeringen för försäsongen, så är det viktigt att det blir så fort som möjligt. Sen är det ju inget måste att det måste vara imorgon, men så fort som möjligt. Kenny finns ju alltid med som ett namn, men som, om jag ska svara helt ärligt på den frågan, så utifrån de samtalen jag har haft med Kenny tidigare under året, så känner inte jag att Kenny är beredd att ikläda sig i någon form av heltidsanställd tränare i Rögle BK just nu. Och därför så jobbar vi oss utifrån att hitta någon annan form av lösning. Alltså kritik, det får man och det måste jag vara medveten om. Och vi har ju en dålig säsong bakom oss, och då får man kritik. Och likväl som man får ryggdunkningar när det går bra. Och det är så i sportens värld, det är idrott. Och man vinner och man förlorar. Och tyvärr är det vi som är förlorare detta året. Och vi har gjort en del saker som kanske inte har varit så lyckosamma. Det är som det är, och man försöker lära av de misstagen man har gjort och inte göra samma misstag igen. Helst. Något du ångrar där? Ja, man ångrar alltid saker när det har gått dåligt. Då är det lättare att ångra saker. När det går bra så ångrar du inte de dåliga saker, för du gör dåliga saker även när det går bra, men då liksom sköljs de bort. Men man kan inte heller ångra saker, utan det gäller ju att se framåt och försöka inte göra samma saker igen. Så försöker jag väl säga det. Nej, det har jag inte gjort. Jag kommer inte vara sportchef för Rögle BK i all framtid. Det kommer inte vara. Men just nu är jag det. Och jag är normalt ingen kille som ger upp. Utan jag vill alltid tävla. Det har varit min allra största styrka. Ser jag det själv som under hela min karriär. Och det vill jag fortfarande. Och den tävlingsinstinkten är ju nästan alltid större när man går på nit och man vill ta sig tillbaka och visa att så här är det inte alls, utan det är så här istället. Den efter några dagar här så kommer de hornen att växa ännu större. Det har jag inte tänkt på. Det är han som tar oss till elitserien igen. Han är den tränaren. Heter han då? Ja, det kommer ni att se i april nästa år.